Det är ett typiskt klichésvar jag skulle kunna ge att jag tycker det är kul med utmaningar. Och det tycker jag absolut, men det är ju mer dess helhet. Det är det fysiska, det intellektuella och det psykiska. Och det psykiska är väl kanske den största svårigheten hela tiden. Att hantera sig själv och bemästra sitt psyke i luften. Den snabba farten, de speciella situationerna, de annorlunda intrycken och förändringarna som hela tiden pågår i lufthavet. Det är en speciell upplevelse. Det är en speciell känsla att färdas fram ett antal 10-tal meter ovanför marken i 1000 kilometer i timmen. Det är speciellt. Vissa upplevelser kanske man inte tänker på så mycket i början. Det där att färdas i 3D-dimensionen på ett sätt som vi normalt inte brukar göra. Dalgångar och älvar blir som små vägar i terrängen. Man kan se sig omkring och se Stockholm, Oslo och Köpenhamn samtidigt. Och man vet att det tar inte många minuter att färdas dit om man hade velat. Vardag sen på division, det finns vissa gemensamma nämnare som brukar återkomma varje dag. Sen exakt vad det innehåller, det varierar ganska mycket. Brukar börja med en väderbriefing följt av ett beslut om flygning och med det då en ordergivning för vem som ska flyga vilket pass för dagen. Därefter planerar man sitt pass och går igenom allt man behöver förbereda inför flygningen. Det är rätt mycket att tänka på, så vad är syfte och målsättning med passet och hur genomför vi det, vilka begränsningar gäller. Och inte minst alla domestic-delar, alltså hur startar vi, hur landar vi, hur flyger vi ut och flyger hem och radiofrekvenser etc. Är man flera som flyger ut så behöver man ju också prata igenom allting tillsammans. Därefter så genomför man sitt pass och så utvärderar man efter det. Det innebär att man går igenom och diskuterar allting som är relevant och viktigt och vilka lärdomar som man tar med sig från passet. Slutligen så har man en avgenomgång och då delar man med sig av alla sina lärdomar och erfarenheter. Det är ett stående tema i det här yrket att man är ingen ensamvarg som flyger runt för sig själv och kör sitt eget race, utan vi arbetar tillsammans som ett lag. Det är tillsammans som vi levererar verkan. Den gamla devisen laget före jaget gäller självklart även i den här delen av försvaret. Det finns även andra typer av utbildningar som kläms in däremellan. Det inkluderar överlevnadsutbildningar i alla relevanta typer av miljöer och olika årstider på land och i vatten och så. Vi måste öva och upprätthålla kompetens i de olika delar, typ pistolskytte, fallskärmsdelarna och alla de åtgärderna och vilka typer av signaler och sånt där man kan använda sig av i olika typer av nödsituationer. Överlevnadsdelarna kan ju i sin tur både tränas för ett taktiskt läge. Ponera en krigssituation där man skjuter ut sig bakom fiendens linjer med allt vad det innebär och sådär, men också överlevnad ifall man skjuter ut sig i fredstid och där det är snarare olika typer av miljöfaktorer som kan vara de stora farorna. Bortom flygningen så upplever jag att det finns en rik social miljö. Jag kan bara tala för mig själv personligen såklart, men själv så har jag känt mig väldigt välkommen från dag ett. Jag tror att det blir naturligt i och med att vi är relativt få som arbetar tätt tillsammans under lång tid. Därför måste vi kunna förstå och lita på varandra. Inte minst för att vi befinner oss i en miljö som kräver väldigt mycket av oss. Vi ska kunna utföra komplexa uppgifter med stora risker. Då måste vi vara öppna gentemot varandra med vilka vi är och hur vi fungerar och hjälpa varandra att ta hand om varandra både på jobbet och utanför jobbet. Typisk flygvapenkultur är också synen på misstag. Det knyter an till öppenheten. Jag har förstått att det är en relativt världsunik sak för Sverige, just att vi värderar öppenheten kring misstag så extremt högt. Som jag flyger och fattar några riktigt dåliga beslut som kanske bara jag vet om för att jag är själv i flygplanet, då är det ändå fullt naturligt för mig att ta fram det och lyfta det till de övriga. Och det inkluderar då att genuint berätta vad det var som hände och hur jag kände, tänkte och hur jag agerade i de situationerna som uppstod. Och då tar jag med både de bra och de dåliga besluten så att övriga kan lära sig så mycket som möjligt.
Håll i. Andas. Benen, magen, andas. 1, 2. Det finns många myter om piloter. Det är många som tror att stridspiloter är någon typ av supermänniskor. Det hade i och för sig varit kul att underblåsa den idén, men jag tror snarare att den behöver dementeras. Det görs utförliga tester och de är i huvudsak kognitiva, psykologiska och medicinska. Och det jag tror många missförstår, jag tror många tror att man behöver vara bäst på allt. Men det är inte riktigt så det är, utan man behöver snarare ha hyfsat bra resultat på många olika delar. Och det är ju det som är den stora utmaningen. Det krävs ingen supersyn, utan man behöver ha minst normalsyn. Och det som gör det svårt är att vi alla är människor. Ingen är perfekt. Det råkar bara falla sig så att vissa skavanker är avgörande medan andra inte är det. En sak jag har noterat hos de äldre piloterna är att de är väldigt medvetna och öppna om sina egna begränsningar. De reflekterar och rannsakar sig själva över deras förmåga här och nu. Det kan vara vissa saker som man kanske inte gjort så mycket eller inte gjort på länge. Och då är det viktigt att känna sig själv och veta vilka begränsningar man har. Men det som är så fascinerande är att när de är innanför sina begränsningar, då kan de flyga. Ödmjukhet, det är ett sånt där återkommande tema i verksamheten. Och det har upprepats om och om igen ända sedan rekryteringen. Jag tror att ödmjukhet är en av nyckelfaktorerna i att prestera under den här typen av press. Genom att ha en ödmjuk inställning till vad man kan och inte kan, då bygger man en bild av sina egna förmågor. En realistisk bild av sina egna förmågor och ens egna begränsningar. Då vet man att när man befinner sig inom sin kompetens, då kan man hänge sig totalt i den, till sin handling här och nu. Om jag förstår hur långt jag kan gå i en situation och jag förstår hur jag som person fungerar när jag befinner mig i den här typen av extrema situationer, då kan jag också lägga hela mitt hjärta och min själ i min handling tills jag når min gräns. Det är det som är så inspirerande att se hos de erfarna piloterna, där de till 100% hänger sig i sin flygning och verkligen nyttjar flygplanet maximalt till de allra yttersta gränserna av envelopen, av det som går att göra med flygplanet. Och samtidigt ha sinnesnärvaron att prestigelöst kunna läsa av situationen och bara på ett ögonblick gå från 100% all in till att avbryta, för att de kan se genom erfarenhet att det här kommer att bli ett problem. Och om några sekunder så håller jag på att måla in mig i ett hörn, så jag avbryter här nu. Tänker om, får kontroll på situationen. Och när man har koll på situationen, då är det sen så pang på 100% rakt in igen. Att få se den här mästaren i sitt arbete, att få uppleva det är väldigt hedrande att få vara med där. Ödmjukheten inför sina begränsningar och det knyter an till allvaret i yrket också. Allvaret, det är ständigt närvarande. Att flyga på låg höjd i 1000 kilometer i timmen, det kommer alltid att vara en fara associerad med det. Initialt som elev så lär man sig regelverket, vilka höjdbegränsningar gäller, så här dåligt kan vädret vara innan du måste flyga till en annan bas, så här mycket bränslemarginaler ska du ha, etc. Den här överväldigande informationen kan upplevas som att man bara bankar in saker i skallen som någon godtyckligt har kommit på. Men de här reglerna, de är verkligen skrivna i blod. När lärarna berättar för mig att jag ska göra på ett visst sätt, så finns det ofta en historia bakom det. Det kan till och med vara så att läraren själv hade en vän och kollega en gång i tiden som nu är död för att han begick det här misstaget och flög ihjäl sig. Så de regler vi sätter upp för oss själva, de finns där av en anledning. I Sverige har vi långt tillbaka en mörk historia av piloter som har flugit ihjäl sig. Så det finns en välförtjänt bild av att det här yrket är farligt. Men där måste jag ändå säga att är det någonting vi har blivit duktiga på, så är att hantera de här riskerna. Och ta tillvara på de erfarenheterna som kommer med det. Och att göra det på ett sätt så att vi fortfarande kan leverera verkan. Jag ska utmana mig själv, men jag ska ta flygplanet till gränsen av envelopen där vi levererar verkan. Jag ska göra det på ett sätt som inte blir osäkert för mig själv eller för den jag övar med.
När man väl flyger så vill man vara så fokuserad som möjligt på att bara hantera verkligheten här och nu. Och då kräver det att förberedelserna är på plats. Så vad är målsättningen? Ska vi spana på någonting eller bekämpa någonting? Med vilket vapen? Vad är det för typ av mål? Hur ska vi ta oss in? I vilken vinkel? På vilken höjd? Och vart tar vi vägen efteråt efter att vi har släppt vår last? Finns det en hotbild? Behöver vi vara restriktiva på något sätt med elektroniska signaler etc. etc. Hur tar vi oss dit från första början? På vilken höjd och med vilken fart ska vi flyga? Ska vi flyga lågt hela vägen? Vad får det för konsekvenser? Att flyga lågt ger ju mer skydd och skyl, men vi förbrukar mer bränsle och det kräver mer fokus av oss. Då tänker man kanske att lagom är alltid bäst, men flyger man halvhögt så får det också konsekvenser. Då kan det bli istället att masterna ligger precis under horisonten så att man passerar väldigt nära över, men de är väldigt svåra att se. Och då finns det risk också att man slappnar av lite mer än vad man borde när man ligger lite halvhögt. Det kan kännas som att man flyger högt men man fortfarande flyger lågt och det är fortfarande farligt. Så det är många överväganden. Flyger man lågt då är marken farlig, flyger man högt då är fiendens vapen farliga. Och däremellan så har vi varandra att förhålla oss till och vi har ändvirvlar och måste vara försiktiga med oss. Men ponera att vi har planerat bra. Då i bästa fall så har man allt klart för sig så att man bara kan fokusera på att flyga här och nu och bara titta ut. För då kommer ju alltid en verklighet som man behöver hantera. Och den här verkligheten tenderar att aldrig riktigt bli som man hade tänkt sig. Rätt som det är så ser man civiltrafik på radarn och såklart mitt i vägen där man hade tänkt att flyga. Så då tänker jag att då kan vi flyga vänster om den här höjden istället. Men där kanske vädret ser ut att bli sämre så då finns det risk att det måste stiga. Men om jag ska stiga då måste jag kanske byta radiofrekvens. Och har jag inte skrivit upp den på blocket, ja då får jag kanske sitta och bläddra en massa. Och då kan jag inte titta ut lika mycket. Och då kanske jag inte ser den där fågeln som just nu är en liten prick i horisonten. Men om ett par sekunder så kommer den här pricken bli väldigt mycket större. Och därav av yttersta vikt att jag tittar ut och kan upptäcka den typen av faror. Så vad är bäst? Ska jag gå vänster eller höger om den här höjden? Ja, det är ju den typen av dilemman som man måste tacklas med hela tiden. Signifikant för flygningen är att det finns oändligt mycket om och men och komplexa dilemman som kan uppstå. Man kan liksom inte prata sig igenom alla möjliga olika händelseutvecklingar som kan uppstå, men likväl så sker det svåra situationer och det är där airmanship-delarna kommer in. Erfarenheterna, förståelsen om sig själv, sin förmåga, lufthavet omkring sig. Det är typiskt det som är konsten med flygningen för tekniken är helt otrolig. Det är, och i Gripen i synnerhet är en fantastisk maskin och hela systemet löser väldigt mycket jobb åt den. Så spakandet, det är den lätta biten, men sen uppstår de här komplexa situationerna och det är då det går väldigt fort från att vara en enkel situation till en väldigt komplex och svår situation att hantera. Och där kommer det här flygmannaskapet, airmanship in. Och där sunda förnuftet och omdömet är ens bästa vän. Och omdömet det bygger man genom erfarenhet och genom erfarenhetsöverföring från de som har mer erfarenhet än en själv. Vilket då knyter an till det jag pratade om i början. Öppna och ärliga dialoger, att vara ödmjuk inför ens förmågor och begränsningar, att bemästra sitt psyke och rannsaka sig själv, att dela sina erfarenheter och samarbeta med de andra som ett lag. Uppnå verkan tillsammans och lära av varandra så att man blir så duktig som möjligt på det man gör.